Hej, jag är doktor Andersson. Hur mår du? Hej doktor, jag mår lite ont efter olyckan. Kan du berätta vad som hände? Jag cyklade och föll, det var halt på vägen. Okej, vad gör det mest ont? Jag har ont i benet och armen. Vi ska undersöka dig noggrant. Har du några andra smärtor eller problem? Nej, bara benet och armen känns svaga. Har du några allergier mot mediciner? Nej, inga allergier. Bra, vi börjar med att ta röntgenbilder. Kommer det att göra ont? Nej, det är helt smärtfritt. Kan du röra dina fingrar och tår? Ja, jag kan röra dem, men det gör ont. Bra, det är ett tecken på att nerverna fungerar. Hur länge tror du jag måste stanna här? Det beror på röntgenresultatet och behandlingen. Har du tagit några smärtstillande innan du kom? Ja, jag tog lite värktabletter hemma. Bra, det hjälper oss att bedöma din smärta. Vi ska också kontrollera din blodtryck och puls. Okej, jag känner mig lite nervös. Det är normalt, vi tar hand om dig. Har du någon som kan besöka dig här? Ja, min fru väntar i väntrummet. Vill du att jag talar med henne efter undersökningen? Ja, det vore bra. Har du svårt att andas eller yrsel? Nej, jag andas normalt. Hur gammal är du? Jag är 45 år gammal. Har du några sjukdomar tidigare? Nej, jag är frisk annars. Bra, det underlättar behandling. Jag ska skriva en remiss för röntgen nu. Tack doktor. Efter röntgen kommer jag tillbaka med resultatet. Under tiden, försök vila så mycket du kan. Det ska jag göra. Kan du beskriva smärtan? Är den skarp eller molande? Den är mest molande, men ibland skarp. Tack för informationen, det hjälper oss. Hur lång tid tar undersökningen? Röntgen tar ungefär 10 minuter. Vill du ha något att dricka medan du väntar? Ja tack, lite vatten skulle vara bra. Jag ordnar det direkt. Har du några frågor till mig? Kommer jag att kunna gå snart igen? Vi ska göra vårt bästa för din återhämtning. Tack, det känns tryggt. Vi kommer att prata om behandling efter röntgen. Om det är en fraktur kan du behöva gips. Jag förstår, jag hoppas det inte är allvarligt. Vi hoppas också på det bästa. Kan du berätta om olyckan igen, mer detaljerat? Jag körde cykeln ner för en backe och ramlade. Det var mycket halt och jag kunde inte bromsa. Det var olyckligt. Du gjorde rätt som kom hit. Vi ska hjälpa dig att bli frisk så snabbt som möjligt. Tack doktorn, jag är tacksam för hjälpen. Det är mitt jobb. Nu ska vi börja undersökningen. Jag kommer tillbaka när röntgen är klar. Okej, jag väntar här. Bra, vila så länge. Jag ska försöka. Vi ses snart igen. Tack doktor Andersson.